topaanelskarren. Ja, krat is til topaandagen. Ook jok haar een idee. Wil niet komen met til Holland. Een bus reizen til Holland, maar hij liet heel speciaal ook tot samans met mij. Wie burja in Keukenhof. Daar volmaren dan mukke in Spirgoon en blieb glad op alle topaner. Keukenhof had burja in 1500-talet. Daarvoor denna fina welkomne in denna kleedracht. Men, ik denk, wie gaat rond de keuken op, wie titta op alle fina topanen tot samans. Zo ga ik ook een gang met mijn verelderen, wie er haft mukke skrat, melanblomen, ook daar er zo mukke inspiration. Ook zo hassen we met, heb een scooter, oh, dat was skrat dat, jette mukke. Inspiration vindt het rekkelijk, waarvoor in te planteren liter blommer, in een wagen, een malen poen liter. Ik vind natuurlijk iets mukke, mukke atita op blommena, ook mestadeels tulpaner. Men, pas op, ramla in die watten. Ja, ik wak nu over hier, om niet wil. Eller titta bara rond gelf, ook titta op blommena. Titta en lukta op blommena. Ook kansje, till slut, ta met een liter souvenir van Keukenhof. Voor ha een bra minne, nemen komma. Tobakka i Sverige igen och tänka på denna fina, fina resan. Men är det inte bara där. Vi ska gå till Svarta Topan museum. Det finns mycket om historien från Holland. Well, mycket har hänt sedan 1500-1600-talet. En rätt roligt att se och lyssna på. Hortus Bilborum står också på program. Det är många frivilliga som håller kvar gamla sorter, wel, det finns sorter som flera hundra år gammal. Jättefint en informativ om hur topanver even van Rembrandt-tiden är kvar att köpa. Och vi ska besöka en biologisk odlar in Holland. Det finns inte många, men en eller två finns som odlar helt utan kemi. Samma som vi gör i Norrland. Och de jobbar tillsammans med naturen. Naturen geeft daar de mogelijkheid dat ola topaan lukkar utan at aanwending af chemie. Speciaal jord, speciaal compost, ook dan jobben met blommena. Zo levende natuur ook ola topaan lukkar på natuurlijk vis. En daar hebben we mukke informatie at voor. En een rolegeer Hans Fru, ola ook zo, men ola ook zo in kjukket. Dom legge maat met topaner ook topaan lukkar. Wist u niet dat man even kan distilleren vodka rond topaan lukkar? Meer informatie op plaats, ik natuurlijk wist man kan proeven på lite. Nästa dag ska vi gå till Hobaho. Här får man mycket information om topanerna. Wel, wat behövs om odla fram nya topaner? Welke regler finns att komma in en nytt databank met een nytt topan? Eller hoe ser dat ut met exportsiffror? Hoe har Holland växat så mycket på topanluckar och topaner? Efter det ska vi äta in ett fint restaurant med topaner runt om oss. Och vi hör mycket mer från två andra entreprenörer som jobbar mycket inom topaner. En mycket att berätta där också. Där kan man också eventuellt ta en fin bild för hemma i topanlandet själv. Alltid roligt. Slappna av i en fin med fin middag i Scheveningen. I Nordgun. Ja, dat otrolijk vindt. En stiegen op nästa dagen tidig. Vi går till största auktion van blommorna i Holland i Aalsmeer. Tidig, men otrolijk interessant. Att titta hur blir driven den handel i Holland som exporterar över hela världen. Och efter det en historisch trädkort också. Vult met informatie om topaner, ook natuurlijk wie ze liet de andere blommer. En een rolig bezoek voor wie reza widare. Wie ska reza genom IJsselmeer over een dammen til Noordoostpolder. Noordoostpolder er torknat eft just voor kriget, ook daar er landet waar Jokke fut. Man zei, Jokke fut mellan topanerna. Daar waren blomdingen ook lukkar hele tiden. Wie ska besöka een växhus. Waar man zei, sista biten af hoe we voor alle topaner verpakken in onze affair. Een deel komt ook zo van Holland. Efter dat gaan we besöken Orchideehoven. Dit is zo otroligt fint.
Een paradijs met blommer, orchideeën, mukken in formagoon, hoe man kan ola orchideeën. Ook, dat vindt ze liet uit Schippa ook zo. Ook, fina treedkoorden, man zei, de baren jutta, wandra rond. Er vindt olika treedkoorden, man kan wel ja welke man wil bezoeken. En her, ja, jok jelle denna, mest, voet met blommen. Men er vindt ook zo treedkoorden waar man kan dit op een mange duur. Zo, dat is ook zo interessant. Men wandra rond, wil je geld, wie dit een liter partijden. Ik natuurlijk wist, maar ze kan in te glömmen magen. Ook daar vindt ze een jettefiend restaurant. At eta, ook njuta, in olika, treedkoorden. Zo, smakelijk, maltijd. Sista dagen af reizen, gör we een reizen genom Noordoostpolder. Många bön har stelt ut tulpaner. Reza rond, titta på många stora velden tulpaner. Ook in varje bön har sin egen mosaïk. Jättefint. Zo, vi ska besöka så mycket som möjligt, mosaïk. En vi glömmer naturligtvis inte att äta lite holländska pannkakor till exempel. Det ska vi inte glömma att testa i Holland. Och titta igen på tulpaner, tulpaner, tulpaner. En som jag hör, den ska blomma denna tiden en hoppas naturen hjälper till att vi får att se denna fälder fullt med tulpaner. En de rolige är den sista dagen, den fredag. Det finns också en öppning av en mätfest i Noordoostpolder med holländsk musik och mycket annat. Så vi har rolig kväll tillsammans till avslutning av våra resan i Holland. Hoppas jag har väckt er intresse att komma med mig till en tulpanresan till Holland nu i april från 10 till 19 april. Det blir säkert jättespännande och roligt. Men vi ska besöka också fina, riktigt holländska, atmosfäriska kaféer, restauranger och så vidare. Ja, titta gärna på vår webbsida norrlandtulpaner.se. Där ska jag lägga ut snart lite mer information. Och också om priser och så vidare. Vad är inte helt klart än. Men jag tänkte en rolig överraskning på tulpandagen. När ni är redan intresserad, skicka gärna en e-mail till info@farmbaktion.se. Där kan ni redan fråga eller anmäla er. En annars, en jättebra slut av tulpandagen. Hej då!